Det här är jättespännande tycker jag. Första gången som jag pratar med en sån här mikrofon. Jätteläckert. Det är som en extra bonus nu när jag håller på och utreder regeringens bredbandsstrategi. Det är så att 2009 så kom den här strategin och den säger bland annat att 90% av befolkningen, hushåll och företag, ska ha tillgång till 100 megabit per sekund år 2020. Den säger också att 2015 så ska 40% av Sveriges hushåll och företag ha tillgång till den här 100 megabit per sekund. Och dessutom så säger den att det kanske inte var så roligt att ha den här mikrofonen. Jo, att 2015 så är det 40% av hushåll och företag som ska ha tillgång. Ja, bra. Jo, nu har det gått ett par år och det här målet om 40% ska ha tillgång till 100 megabit, det har redan nåtts. Så det är ju bra. Men frågan är, kommer vi kunna nå upp till 90%? Det är inte helt säkert. Och därför bland annat så tillsatte regeringen den här utredningen 2012. Och det har kommit ett delbetänkande hittills och det är egentligen det som jag ska prata mest om. Men jag ska bara berätta lite kort också om vad utredningen går ut på. Och vilka det är som arbetar i den, för det kan ju vara ganska bra att veta. Det är Kristina Alsér som är landshövding i Kronobergs län som utreder den, kan man säga. Och Maria Aust och jag är sekreterare i utredningen. Tidigare så var det två andra personer som jobbade som sekreterare, Mattias Wiklund och en man som heter Karl-Öje Segerlund. Men de slutade bägge två så att jag och Maria fick ta över det här i september 2013. Både Maria och jag kommer från PTS där vi har jobbat med konkurrensreglering bägge två på konkurrensavdelningen. Men nu är vi tjänstlediga för att jobba med den här utredningen. Det som är väldigt positivt är att det finns en väldigt bra expertgrupp som är knuten till den här utredningen. Och där finns det representanter från Bredbandsforum, från Skånet, från Tillväxtverket, från PTS, från Konkurrensverket, från en rad olika departement som Finansdepartementet, Näringsdepartementet, Landsbygdsdepartementet. Och sen har vi också representanter från Skånet och vi har, ja, det är säkert någon som jag har missat här nu. Trafikverket, Jordbruksverket, Tillväxtverket och Länsstyrelsen i Kronobergs län. Så det finns en hel rad olika experter som vi kan dra nytta av. Och dessutom så gör vi just nu, jag och Maria, vi ut och träffar väldigt många olika aktörer på den här marknaden för att förstå var problemen ligger någonstans. För den här första delen som då har avrapporterats, den handlade om bredbandsstöd. Och som sagt, det är det som jag kommer så småningom komma fram till att prata om. Men jag kan också bara nämna det som Maria och jag tittar på nu tillsammans med Kristina. Det är att se vilka faktorer som kan underlätta för utbyggnad på marknadsmässig grund. För det är det som regeringens bredbandsstrategi, framför allt hur man tänker sig att den ska uppnås. Så det är marknaden som ska investera. Men det kommer också behövas stöd. Men vi tittar nu på vad är för förutsättningar som behövs för att man ska kunna öka den här marknadsmässiga utbyggnaden. Och då ska vi titta på, vi ska framförallt titta på hur ser det ut idag och hur har vi kommit dit. Vi ska se på hur efterfrågan på utbyggnad kan aggregeras, det som Per var inne på. Att man liksom får ihop byar och aggregerar ihop efterfrågan så att det blir lättare att bygga ut till. Vi ska också titta på kommunernas roller på bredbandsmarknaden. Där finns det ju väldigt många, de har typ åtminstone tre stycken roller som är viktiga att titta på hur de agerar. Både som markägare och som ägare av infrastruktur och som bostadsägare. Och vi ska också titta på om det finns förutsättningar att skapa en modell för att öka möjligheten till samförläggning. Vilket är viktigt för att få ut infrastrukturen. Och det som är väldigt spännande utifrån det här materialet som vi samlar in, alla intervjuer, allting som har skrivits, det finns fantastiskt mycket skrivet om just det som vi håller på med, inte minst genom Bredbandsforums försorg. Att vi då ska kunna se, är det någonting som vi menar och har stämt av med expertgruppen och så, men att vi kan se att det finns någonting som behöver göras i bredbandsstrategin, föreslå justeringar.
det här målet, det tittar inte vi på, utan vi ska se hur kan vi uppnå det här målet. Vad krävs det för justeringar egentligen? Ja, nu har vi en bild här som handlar om utmaningar. Vad är det för utmaningar som behövs för att få lösningar på? När det gäller stödet då, stöd får bara ges till marknadsmisslyckanden. Det vill säga där marknaden inte kommer bygga inom 3 år. Och bara det är en ganska svår sak att förstå. Hur vet man att marknaden inte kommer bygga ut inom 3 år till ett ställe? I vissa delar av landet så är det självklart inte dugg svårt. För det sådana förutsättningar finns inte för kommersiella aktörer. Men i andra områden, som i villaområden till exempel nu, så kan man se att det investeras ganska mycket. Vilket man inte trodde för ett par år sedan. Så det är mycket pengar som finns i de här olika stödprogrammen. Och stödprogrammen i sig är ganska svåra att förstå sig på hur de fungerar egentligen. Jag tycker att Mattias och Kalöja har gjort ett väldigt bra jobb genom att reda ut hur det ser ut egentligen. Och för mig och Maria så handlar det om att vi måste delvis sätta oss in i hur det fungerar. Men det är en väldigt komplex apparat. Det finns olika nivåer som man måste förstå hur de hänger ihop och hur de hänger ihop med de här programmen som finns. Det är många olika aktörer på olika nivåer i samhället. Det är på lokal nivå så är det kommuner och byalag. På regional nivå så är det länsstyrelse och regionförbund. På nationell nivå så är det regeringen, departementen, diverse myndigheter. Och sen ska vi inte låta bli att tala om att det finns en EU-nivå också som är väldigt viktig i det här sammanhanget. Så det finns alltså olika stödprogram som man kan söka pengar ifrån. Man kan söka via regionala strukturfonden som hanteras av Tillväxtverket. Man kan söka via landsbygdsprogrammen, och båda de här två är egentligen EU-finansierade EU-program. Och sen så kan man söka pengar från det statliga kanalisationsstödet, och även som i dagsläget så kan man söka medfinansieringsstöd från kanalisationsstödet och landsbygdsstödet. Och då har de tidigare sekreterarna och utredaren kunnat se att det finns en hel del problem. Och det är till exempel att de regionala tillämpningarna till regelverket, de skapar en otydlighet. Och att det är en ganska tung administrativ börda för de som söker stöden. Vilket gör att det blir väldigt tungrot och en belastning för stödmottagaren. Man tänker sådär, eftersom det är ganska tunga, svåra processer ändå, så gäller det att underlätta så mycket som möjligt. Så med den här problembilden som har trätt fram så kan man konstatera att det behövs en ökad tydlighet i regelverken kring stödhanteringen. Och det behövs en bättre styrning och uppföljning av hur bredbandsstöden faktiskt, vad de har för effekt. Så man kan få till en bättre samordning. För samordning mellan de här olika nivåerna i den här kedjan bland olika aktörer visar sig också vara väldigt viktigt. Och sen handlar det om att man ska öka förtroendet för hela den här processen. Tyvärr så finns det en hel del misstro mellan olika nivåer, mellan olika aktörer, om det är så att stöden faktiskt går dit de gör bäst nytta. Då har utredningen hittills i sitt delbetänkande förslag på åtgärder som kan behöva göras på de här olika nivåerna som vi ser här. Det är nationella nivån och det är den regionala nivån. Och de syftar till att skapa enkelhet, tydlighet och att öka samordningen mellan de här nivåerna. Det kan finnas en risk här för att det lokala initiativet och lokala initiativförmågor ute på glesbygden och landsbygden, de här byalagen, att de skulle kunna tycka att med de här åtgärderna så blir det en alldeles för strikt nationell styrning eller regional styrning. Men det är absolut inte tanken, utan tanken är att avlasta så att byalagen kan göra det som de är bra på. Och att på regional nivå och på kommuner, att man via olika stöd, olika samverkansformer faktiskt kan öka möjligheten till att bygga ut bredband. Det här är kanske inte så jätteroligt, men det finns nationella förordningar som behöver uppdateras, och det gör man på nationell nivå. Det finns nationella riktlinjer för hur de här stöden ska användas, riktlinjer som talar om hur de nät som byggs, hur de faktiskt ska användas. Vilken pris man ska få ta ut för dem, att det ska vara öppna nät och så vidare. Och här finns det
en ganska stor potential för att göra de riktlinjerna enklare och tydligare och mer standardiserade mellan de olika programmen. Och sen inte minst så behöver vi uppdatera den svenska förordningen i och med att EU har kommit med nya riktlinjer för hur förordningen ska, eller vilka förordningar som finns då. Utredningen säger också att det finns ett stort behov av det här med att följa upp bredbandsstödet. Hur funkar det egentligen? Vad är det som har byggts ut och vad behöver man bygga ut mera? Och det har också samband med den här byanätskartan. För att kunna få till en bra utbyggnad så krävs det också att man faktiskt vet vad man ska behöva bygga ut. Bredbandskoordinatorer föreslår utredningen också för att också öka möjligheten till samordning och att få till stånd en positiv utbyggnad i regionen. Strålande, Susanna. Tackar för det så mycket. Stort tack till Susanna också.